Den är en viktig del av ekosystemen här eftersom den rör sig ju både i salta och söta vatten. Den har varit en viktig kommersiell fisk här, så den fattas oss helt enkelt. Och vi saknar också en hel del rovfisk längs kusterna här, vilket förstärker övergödningsproblematiken. Så att det är viktigt att få tillbaka ål även av det skälet.